välkomna tillbaka till Öland och till Källa. Och jag vet inte riktigt var de här kroppkakorna, var de växer. Var växer kroppkakorna egentligen? Var hittar man dem, Eva? De hittar man hos mig. Ja, de växer här hos, på Ninnis kroppkakebord. Ja. Ja, vad härligt. Nu har vi Måns Falk också här från Kajsa Varg. Kajsa Varg som är en liten matbutik i Stockholm. Eller två matbutiker i Stockholm. Stämmer. Vi pratar just om det här att för att göra Sverige då till det här matlandet. Det är ju en stor konferens nu i Borgholm som är 4 mil söderut här. Så har ju handlarna ett stort ansvar för att få liksom den här, för, hitta den här svenska maten. Precis som vi gjort med Mitt kök Sverigeresa under sommaren. Absolut. Tar handlarna sitt ansvar rent generellt tycker du i Sverige? Nej, alla kan väl alltid bli bättre. Sen så tycker jag väl ändå att debatten har pågått i några år och det börjar komma fram mer om hur man ska hjälpa och hitta mat med identitet och lyfta den i butik. Mm. Jag tycker det är viktigt att man ska handla, har ju en väldigt viktig roll som utbildare. Alltså att lära konsumenten. Det är pedagogiska. Ja. Det är en sak att det finns köpare och att det finns tillverkare. Och sen så är handeln där i mittemellan. Men den kan ju också driva på och lära folk. Vad är bra? Mm. Absolut. Både utbilda men också ta ställning. Mm. Att smaka på det vi säljer. Mm. Och stå för det vi säljer. Och ta stöd i de som producerar. Och låta dem komma fram och vara hjältar också för det. Vi hade bönodlaren Håkan Johansson i och intervjuade honom igår om bruna bönor. Men han sa just att löken här på Öland håller på att försvinna just bara för att det finns billigare lök att köpa. Du har också odlat lök, eller hur Eva? Jag har också odlat lök, ja då. Och Öland är ju speciellt just med sin natur och för den gula löken. Mm. Och den är ju jättefin, men det är ju priserna som styr helt enkelt. Det är... Så, och han menar att handlarna nästan tar död på den svenska maten? Ja, nu är det kanske inte respektive butiksföreståndare som tar död, utan det är väl lite mer som branschen ser ut, att vi har gått mot väldigt stora kedjor och de stora kedjorna köper in stora partier. Nej, och då kan en lille lökbonden kanske hamna utanför den stora fåran av mat i Sverige. Men ni har ju nästan 300 underleverantörer som ni försöker hitta och leta efter, så att säga. Vad är er filosofi? Ja, det är ju alltid så börjar det med smaken. Att vi provsmakar på produkten och sen så direkt när vi känner att det här är verkligen så smör eller kroppkakor ska smaka, då hugger vi direkt och vill lära oss mer. Mm. Och ofta så kommer då till slut producenten och står i våra butiker för att också informera och lära kunderna. Tommy, hur stort ansvar har handlaren tycker du? Ja, men jag tycker just den här möjligheten är att kunna hitta de olika... Alltså man ska kunna välja. Det ska inte vara så att man blir styrd som man kanske blir idag mer i sitt val. Även fast man inte vet om det själv så blir man ju det. Jag tror att man ska kunna få en möjlighet att välja i butiken. Det skulle jag se som en väldigt stor grej. Men jag menar, om det inte finns att köpa i butiken, då finns det ju inte heller för oss konsumenter att handla. Så är det ju. Så, på det viset så styrs ju inte det som säljs av efterfrågan egentligen, utan vad som är bäst affär för butiken. Nej, och det sägs ju oftast att folk röstar med fötterna, men naturligtvis så ligger ju inköpet på butik, så att det ligger ett jätteansvar på butiksnivå, absolut. Egentligen skulle man vilja vara lite mer kommunistisk ibland, liksom, eller så här, bara svensk potatis i svenska butiker. Men, ingenting annat. Alltså, men så kan det inte vara, det är marknadsekonomin måste ju styra, men lite åt det hållet skulle man vilja driva det. Liksom. Ja. Vi pratar ju om majorskan här, det finns ju en annan majorska här på Öland, och henne hade vi sändningen igår, Ann Wilks där. Men du har drillat dem bra, de här herrarna, tycker jag. Ja, de är riktigt duktiga här nu. Så det är... Jag gör lite för stora, så de får ta bort på alla jag gör. Men... Vad är kroppkakan? Kroppkaka, det är en råriven potatis som man pressar ur vätskan. Fyller den med hackad lök och fläsk. Och så ska de sjuda i en timme här sen. Och kryddan. Och kryddan är kryddpeppar i den öländska kroppkakan. Mm. Och kärlek. Och kärlek. Och mycket kärlek. Och så ska jag koka en timme precis, eller hur? Sen ska den sjudas här i en timme nu. Mm. Och sen ska vi äta den med grädde, lingon och lite smör kanske. Hur äter du dina kroppkakor? Ja, precis så. Precis så. Det är så du gillar. Jag har inte vågat något annat. Nej, jag förstår. Och så dricker vi mjölk till. Och så dricker vi mjölk till. Annika kommer hit om en timme också och ska bjuda på lite mjölk till det här. Men Måns, tack för att du kom hit. Och vi hoppas att den här småskaligheten får överleva. För det är väl någonstans där regeringens vision ändå finns. Att lyfta det svenska matlandet. Ja. Det är det vi vill allihopa. De svenska råvarorna och den svenska maten. De där ska vi käka om en timme härifrån Öland i Mitt kök Sverigeresa.